Göran Ek är en otroligt karismatisk musiker och sångare som har satt djupa spår hos alla. Han är ju bara one of a kind. En. Det var ju lite som det kapitalistiska systemet. Det rann ju liksom ner lite på oss också i bandet där. Han hade ju många kvinnor om man säger så. Och jag hade många män så att med det. Otroligt passande artistnamn. Jag är inget mer än Göran. Jag är liksom ingen jävla orm. Väsa. Som en huggorm. Viper. Alltså det var en väldigt, han hade ju den där också stilen, det var Göran väldigt mycket minns jag. Den här minspelet, det var attraktivt faktiskt. Ingen låt var mäktigare än My Love For You. It's like roaring thunder. And when I hear the sound of thunder, all I think of is you. Den har ju något, den är ju dängig. Den har man ju liksom dansat helt obekymrat till och sjungit med till. Men sen så här, när man får på sig de där glasögonen, så bara, vad handlar den här om? Det är mitt lik. Det är inte hans lik, till exempel. Så att han är ju liksom inte den gladaste flaggan i granen, eller på sig. Nej, men det är ju lite så. Man får ju pigga upp han hela tiden. Man får ju liksom pusha. Locka med lite olika grejer. Nu ska vi till Surahammar och du vet så här. Upp för fan i humöret. Nu ska vi gigga snart. Jag tror han var cancelad faktiskt. Men fan är ändå lite. Svenska folket blev extremt upprörda över hela den grejen. Men jag kände, ja, yeah, Göran, kör. Nej, men alltså jag skulle bara typ så här. Kanske ge honom en kram. Du skiljer mig en öl, din jävla. Så jag sagt honom. Han är ju rädd, va? Han är rädd. Han är skyldig med pengar.